Kör! Invändigt två pojke Kronos. Galopperar gör tre Örebäcken Marion. Två pojke Kronos där utvändigt sju Santippa Å. Några längder ner till tredje gästen fem Tequila Palema som på sin insida har fyra Fiore Toma. En bit ner så har vi galopp för nio Mamma. Men täten den har två pojke Kronos. Vi har sju Santippa Å i rygg på ledaren där i andra fem Tequila Palema. När vi nu kommer upp till 500 meters passeringen där två pojke Kronos som har hand om befälet har travat 500 meter på 1.22,5. Som två i andra spår ser vi åtta Eskimo Joe. Tredje inner fyra Fiore Toma med där som fyra på innen ett Close But No Cigar. Sedan har vi tiotalet meter ner till nio Mamma, tre Örbäckens Marion. Just nu måttligt tempo där fram i täten. 1300 meter till mål för ledande två pojke Kronos. Som har fem Tequila Palema på utsidan. Vi har sju Santippa Å i rygg på ledaren. Där i andra åtta Eskimo Joe. Vi kommer nu upp till 1000 meters passeringen. Vi har öppnat varvet på en 23,4. Biter i fältet tredje ytter nu för ett Close But No Cigar. Tredje inner för fyra Fiore Toma. Invändigt som fyra nio Mamma. Där i andra avslutar tre Örebäckens Marion. Så är ställningarna här med dryga 800 meter till mål. Två pojke Kronos med 50 Kila Palema på utsidan. Där bakom i andra åtta Eskimo Joe. Som i sin tur följs av ett Close But No Cigar. De är så gott som sida vid sida där fram i täten med 600 meter till mål. Två pojke Kronos, fem Tequila Palema. Dryga längden ner till tredje hästen, åtta Eskimo Joe. Där som fjärde ett Close But No Cigar. Vi har dem inne i slutsvängen. Två pojke Kronos med fem Tequila Palema på utsidan. Där bakom i slagläge åtta Eskimo Joe. Långt ner i vida spår nio Mamma. Ut ett spår nu även åtta Eskimo Joe. Jag har dem här vid upploppets början invändigt. Två pojke Kronos. Längre ut i banan kommer åtta Eskimo Joe. Två pojke Kronos håller fortsatt längden. Ryckte jag till den nu galopperande åtta Eskimo Joe. Ensam sista biten mot mål nummer två. Pojke Kronos. Diskvalificerad nummer åtta Eskimo Joe Erik.